Ja. Välkomna till en ny video. Här kanalen. Jag tror snart ska vi dra till en fokus. Göteborg men jag och köper lite Nocco. Så vi kör. Hejdå. Så jag kan flyga. Akta, jag är ju YouTube. Alla följer mig på Instagram, Mr. Prince Fnus. Och alla prenumererar på Joey. Hej då!